Hej Siv, hej. Där står du, där sitter du idag. Ja. Var har du varit någonstans då? Du, jag har varit och hållit på med papper och grejer innan allting är färdigt. I Brasilien? Nej, inte riktigt då. Du kom inte så långt? Nej, jag kom bara till Grekland. Ja, men det räcker det i alla fall. Så mycket fint du har fått här nu då. Ja, det är helt nytt. Helt nytt? Ja. Allt är nytt, jo. Allt är nytt. Det ser bra ut det här. Ja. Jag tänkte, om du så kommer det, vad heter det, laget, har du varit i Portugal då kanske? Nej. Ja, jag tror att du ligger bak där. Ronaldo, känner honom kanske? Jo, känner du Ronaldo? Nej. Ja, jag tror du står bak där. Nej då. Ingen som känner han heller? Nej, jag tror inte. Det märker inte en svensk som, känner, som har sett, som har kollat fotboll heller igår. Ingen som såg det? Nej, jag. Ikke du heller? Nej, jag tittar inte på fotboll. Ikke du? Vad kommer så här? Alltså, på dagen igår, då skulle alla kolla fotboll, sa de. Ja. Då skulle de vinna. Då hade Sverige vunnit på förhand, sa de. Ja. Ja, sikre vinner och slater skulle slå allt. Men idag så ingen som vet någonting. Nej, jag vet ingenting. Jag har det rest bort? Är det ingen som vill veta av det här? Nej, de förlorade väl, så det var väl därför. Och där är de förlorade. Ja, men kan de ta sig och stå med det? Men de hade ju vunnit guld på förhand, vet du. Ja, nej, ingen aning. Jag tittar inte på fotboll. Totalt ointresserad. Nej, det är samma. Det säger alla samma till mig. Ingen som har tittat på. Nej. Men igår, där skulle alla titta på. Då hade de pratat om helt år nu. Ja, jag vet. De skulle ta guld, de skulle tjäna pengar, de skulle till Brasilien. Ja. Jag synd på att det ska bli sådana. Ja. Vad ska man titta på fotboll, tänker jag. Nej, hon har inte sett att hon måste spöra om det, men ingen som har känner till det, måste säga det, vet du. Nej, det är en dröm man förlorar, vet du. Ja. Kan inte drömma om ting, det är drömhus, drömhus heter det. Drömhus, ja. Ja, det må bara ha fakta på bordet. Ja. Det var ju 10 Zlatan, 10 Ronaldo mot en Zlatan. Ja. Alltså, Brasilien hade 10 Ronaldo på en gång, det. Ja. Mot Zlatan, det går inte. Han var ensam, han sagt. Ja. Vad ska du göra sen i livet när du ska till Grekland? Vad hittar du på nu? Det vet jag. Nästa gång så åker jag till Grekland i maj. Igen? Då ska jag på kalas. I Grekland? Ja. Vem ska träffa dig där? Det är hotellchefen själv som har bjudit oss. Inte kungen alltså? Nej. Ja, det tror du har lite... Nej. Ska du servera mat och göra mat? Nej då. Vi ska få mat. Du ska få mat, ja. Ja. Det är sist gång som gjorde en fin sak här. Minns du det? Ja. Det var, ska du göra det? Vad heter den som du gjorde här sist? Du vet jag inte. Vet inte du heller? Nej. Du visste mig en fantastisk sak du har gjort här. Så visste mig en sak. Det kommer jag inte ihåg. Nej, det är ingen som kommer ihåg det. Nej. Jag börjar bli gammal, förstår du? Du har varit för länge i Grekland nu då. Ha? Du har varit för lång tid i Grekland då. Ja, jag var bara en vecka. Ja, men det räcker det. Du. Så nästa gång blir det 2 veckor. Ja, då åker vi dit samman nästa gång. Jag tror vi åker tillsammans. Det här går inte längre. Det är varmt då det. Ja. Kommer oss väck här för det är kallt här. Det är ingen som minns någonting likväl. Nej. De minns varken med dig. Nej. Nej. Precis, det är för solsting på dem. Vad är solsting? Ja, då minns de ingenting. Är det därför? Ja. Aha. Ja, det är bra det. Den tar vi. Tack så mycket. Tack. Tack.